Till Oslo går Noble Amok och Robert Berg som är inne på 1.10,5. Efter att ha gått i andra spår. Gratulerar. Tackar. Inte svårt att le efter en sån här prestation. Nej, han känns otroligt annorlunda nu liksom, när vi gjort en lopp med han. Liksom, och, ja, det var redan bra hur vibbar det varvet kvar att han skulle göra upp om det fast han satt utvändigt. På vilket sätt kändes han annorlunda? Nej, men han har fått en spänst. Man har mer liksom i tömmarna så att man känns mer komfortabel om det kommer anfall som det gjorde också. Liksom, att man får direkt signaler av han själv att han vill vara med och kan vara med och att han är aktivare i kroppen. Tiden? En 10,5. Ja, det var... Hur mycket var det kvar? Ja, jag vet inte. Det, men jag kände ju att det hade varit under 400-500 kvar. Men det, samtidigt var det lite sådär... Ja, nu kommer man göra en topptid och då kör vi den där farten hela vägen in också. Hur bra är den här resten? Eller hur mycket ska man kolla på tid? Hur ska man liksom sätta in den här insatsen? Ja, det är väl... Det svänger ju fort så här, det gör ju det. Det är ju en kanonkväll och banan är i toppskick och sådär. Men det är klart det krävs ju sin häst och visst hade jag liksom känsla att vi skulle ut och härja på V75. Men det underlättar ju att man känner att man kan köra så här fort. Och det var ju väldigt enkelt, han vann 2-6 lopp också för Kimba. Så att han har verkligen varit bra med två loppen han har fungerat. Och nu får du åka till Oslo den 12 och köra om 100 000. Ja just det, var trevligt. Grattis! Tackar! Robert Berg ser det efter Noble Amoks seger i Summer Meeting Oslo på 1.10,5. Ja, fort går det. Jaco Sass var ju strålande bra när han rusade undan här på Åby. Nu är han med i elitloppet. Där är inte Noble Amok ännu, men i alla fall en fin seger. Det var karriärens 8:e i den 24:e starten. Stables med flera tränade och körde av Robert Berg.